står vi här framför Knaus Sky TI Platinum Selection heter de, för årsmodell 21. Uppdaterade, mycket utrustning, följer med i grundpriset. Här har ett grundpris på ungefär 800 000. Med extra utrustning landar den här bilen på 881. Och utrustningen kan vi gå igenom allt eftersom. Uppdaterad grafik utvändigt. Du har en totallängd på under 7 meter. 16 tums aluminiumfälgar. Knaus Komfort bodelstör. Markis ingår standard förstås. Första luckan här så har vi gasolförvaringen. Två flaskor förstås. Truma, monokontroll med gasfilter. Ifall man råkar ut för lite oren gasol så fastnar det där. Sen så har vi förrådet här. Här ligger också stegen till fällsängen som den här bilen är extra utrustad med. Yes. Och tar vi varvet runt. Bakdelen. Nya, tätta Evolution-lampor. Platinum Selection, snygg grafik. Och för er som funderar så är det här bara en elkabel till våra lampor. Så det ser lite finare ut. Så det blir lite mer som vaxljus. Och här har vi en bekväm servicelucka som samlar alla de här viktiga funktionerna. Här har vi el in. Påfyllning på färskvattnet. Ifall man behöver göra service på färskvattnet så kommer man in där. Bekväm avtappning för både färskvatten och gråvatten. Och här sitter även frostkontrollen som känner av ifall det skulle börja bli minusgrader så släpper du ut vattnet så att det inte fryser. Här sitter även ett vattenreningsfilter som renar vattnet av sig själv så att du kan dricka det direkt ur kranen. Himla fiffigt! I den luckan där ryms bodelsbatteriet. Lätt att byta. Men nu tycker jag vi tar gå in och kika. Yes, då kikar vi in i bilen Sky TI 650. Här blir det faktiskt en gigantisk sittgrupp för att vara en så pass liten och smidig bil. Rymmer ju lätt 6 personer, 7 personer. Klädseln, inte bara snygg utan det är även en funktionsklädsel som är extra tättvävd. Vilket gör att om man då spiller vatten eller mjölk eller vin eller vad man nu vill så blir det som pärlor så torkar man bara av det. Under så här finns det även plats för förslagsvis kanske skorna. Bordskivan är också förlängningsbar för att ännu rymma fler personer. Längst fram så är den här bilen extra utrustad med Fiats nya 9-stegade automatlåda. Du har dubbeldinstyre från Pioneer med GPS där det är fria uppdateringar i 3 år. Även en display som visar hastigheten. Ganska coolt. Och här uppe i taket gömmer sig en extra säng. Så att här kan du faktiskt sova, beroende på hur tajt du vill ligga, men åtminstone 6 personer. Bakom här, mellan kök och sittgrupp, finns det plats för TVn. Här kommer upp en 24-tums TV. Och även plats för nackstöd för passagerare. Kommer vi till köket. Ergonomiskt utformat i vinkel. Så du får gott om arbetsyta här för den trelåga spisen ligger uppflyttad här emot. På motsatt sida. Dometics 142 liter kylskåp. Och här kan du välja att ha öppningen från båda håll. Bak till den här platsbesparande dubbelsängen. 135 cm bred där i huvuddelen. Vilket gör att du friar yta för en fullstor garderob. Väldigt mycket plats för och dels hänga grejer och sen för liggande grejer där nere. Toaletten här. Lite som Kalle Ankas husvagn på julafton. För här har du toalettläget. Och ska du sen då duscha. Då vrider vi bara över här. Sätter vi fram duschkabinen sådär. Enkelt och smidigt. Och här då. Dörren till dörr. Ja. Det var Knaus Sky TI 650 MF.